det är så skönt att få lyssna på tystnad en stund, är så underbart skönt. Kom in och lät! Med telefon! Med borgarplatsen! Bort extra! Ja, men där är ni ju. Vill ni bli min? Nej. Ja, men ni kan väl klättra ut och följa med mig ner så kan jag jaga en stund, va? Okej. Villavägen 26. Du kommer, va? Ja. Välkommen då. Tack. Där det var barnvakten. Ja, god dag. Så skönt att ni kom. Vi skulle just ge oss iväg. Nej, nu får vi fan i mig skynda oss. Om vi fan i mig ska hinna till teatern, fan i mig. Ja, lilla Kurt han sover. Men han brukar ju inte vakna, så jag tror inte att han ska bli så besvärlig. Och där inne i kylskåpet så finns det lite att äta. Men fröken skulle bli sugen. Ja, tack, det ordnar sig. Nu får vi fan i mig gå, hör du, om vi fan i mig ska hinna. Ja, vi kommer hem efter teatern. Nej, vi ska fan i mig äta en bit efteråt också. Jag blir så fan i mig hungrig av Strindberg. Ja, alltså, vi kommer hem vid... Vi har vett snåret. Nu går vi. Taxichauffören står och spottar 10-öringar fan i mig. Ja, och om lilla Kurt skulle vakna så ge honom bara lite varmt ljus. Jaha, god natt och tack och lycka till på teatern. Vad trevligt att du ville komma. Ja. Stilig kåk du har. Du kan ringa kläderna här. Hej, vad trevligt att du ville komma. Hej. Hörrni, ni får vara lite tysta för lillpojken sover här uppe. Varsågod, kolla in. Varsågod. Sven-Erik Karlman. Lillpojken sover där uppe. Håll tyst! Ja, varsågod då. Stig in i matsalen då. Du ska sitta där. Jag vill inte. Det här är min festmat. Oh, så förtjusande. Ja, ni andra kan sitta här precis som ni vill. Jag vill inte. Ganska strävt. En aning bläcklikt kanske. Men ändå... Ändå på något sätt grovkorn. Nej. Håll bort etiketten. Nej, jag ska kunna säga det. Vino Tinto 1964. Just det. Helangor. Helangor. Och den som inte helan tar han heller inte halvan får. Helan går.
hoppa med. Vi tar oss för en liten jäkelbil. Jo, har ni läst den här boken? Har du läst den? Har jag läst den här Tre musketörerna av Dumas? Eller har jag gjort? Det var bra. I detta nu sliter tusentals människor med sina händers arbeten. I skogar, på fabriker, på steniga tegar. Och här sitter ni och bräker i er. Sardiner, i tomatsås, i olja, i marinad. Konservindustriarbetarens blod, svett och tårar. Med dessa enkla ord vill jag be att få tacka för maten. Nej, titta, nu har ni väckt lille Kurt i alla fall. Var är mamma? Nej, men hejsan, hejsan, Kurteputten. Det är jag som är barnvakten. Mamma och pappa är på teatern. Jag vill vara uppe med. Nej, det får du inte. Ja, om du går och sätter på dig en morgonrock då, som en duktig pojke. Ja. Jag måste säga, det är underbar konst det har här i huset. Se till exempel på den här lilla saken. Jo, har du hört den här? Den är bra. Det var två handelsresande som kom till ett varmbadhus. Nu bad sig inte bättre än att baderskorna där, de var tvillingar. Och de hade just tappat i två badkar. Ja. Kronvall. Vad sysslar du med på dagarna då? Jag är major i flygvapnet. Men Kurt, nu får du vara snäll om du ska vara uppe, förstår du? Var är spriten? Se Kurt, vet du var pappa har sin whisky någonstans? För det vet jag, som en detaljant om. Kurt, gå genast upp och lägg dig. Nej, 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 i bokhyllan, i bokhyllan, i bokhyllan. I bokhyllan. Jag undrar om detta kan vara en första upplaga. Ja, så du jobbar i flygvapnet? Ja. Och det går bra? Ja, jag kanske är lite för modersbunden, men jag kan vara hård också. I kiss my little sweetie pie. Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside, my little sweetie pie. Down by the riverside, down by the riverside. I kissed my little sweetie pie. Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I kissed my little sweetie pie. Down by the riverside, down by the riverside. Mira, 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 mira. Nej, klockan så mycket så nu kommer snart din mamma och pappa. Marsch i säng nu. Godnatt, Kurteputten. Nej, nu är det tid att tänka på refrängen. Hej då. Vi ses. Jag vill inte. Hörru du, de kommer snart. Ja visst, det är ju typiskt för överklassen att komma hem så här tidigt. God dag igen. Har det varit lugnt? Jaha då.
Lille Kurt var vaken och var törstig, men nu sover han igen. Ja, det var skönt. Jag betalar nu, Gustav. Ja, här är 20 kronor. Fan, det är bra betalt. Tack. Lilla fröken törs verkligen gå ensam genom Stockholm mitt i natten. Jaha då. God natt då. Folk har fan i mig inga omdömen nu för tiden.